Hållbar utveckling är inget enhetligt begrepp. Hållbar utveckling är ett värdeord. Det vill säga att jag ska långsiktigt kunna se att de handlingar som vårt företag står för faktiskt inte gör skada i den meningen. Den meningen att man så att säga överutnyttjar till exempel någon naturresurs eller skapar saker och ting. Samtidigt så är det ju så att det där är en bedömningsfråga hela vägen. Men, och det innebär att ska man trovärdigt säga att man jobbar hållbart så måste man också skaffa sig en egen modell för att kontinuerligt kunna övervaka sig själv och justera det man gör. Och sen måste man plocka in de värderingarna i företagsledningens sätt att agera. Vi gör ju ofta som vi alltid har gjort, därför att det är enklast så, då slipper man hålla på och räkna på hur man ska göra. Och hjärnan är ju konstruerad för att göra så lite som möjligt samtidigt. Ja, det finns ju en balans naturligtvis mellan nyfikenhet och det som man vet fungerar. Men i princip så kan man säga att hjärnan riskminimerar, och har man gjort någonting och det fungerar och det inte finns några, som det heter, negativa effekter på lång sikt som jag, i vart fall jag märker, då fortsätter jag göra på det sättet. Det som är nära och det som ger omedelbar belöning, det är lättare att styra efter. Och det som är långt ifrån, det kräver lite tanke. Och därför är det viktigt att man förstår det när man gör de här styrsystemen för detta. Till exempel så kan man säga att nuvarande svenska regler för miljöbilar som precis förändrades införde precis den hårda förändringen i ett regelsystem som inte bara har effekten av att färre bilar blir miljömärkta, men har den effekten att människors tilltro till myndigheternas regleringar med den snabba omkastningen som var, så är människors tilltro till exempel ett subventionssystem för att få människor att göra rätt, den avtar direkt när sådana där saker händer. Man litar helt enkelt inte på systemet. Vi måste kunna lita på att det är okej. Det räcker med att en hamburgerställes ägare sorterar ihop alla sopfraktionerna i en påse och detta kommer ut på Aftonbladet, för att ingen ska hålla på och stå och fundera på om sugröret ska gå i vänstra höger eller höger höger. Mm. Så att det här handlar ju om tillit, att om jag drar mitt strå till stacken för allas gemensamma bästa, då vill jag också att det förtroendet som jag ger det allmänna bästa också tas tillvara. Vår modell för omvärlden, den är ganska stabil, och ju längre bort det är, desto mer är det modellen som råder. Det är liksom inte aktuellt. Och vi är ju farostyrda, glädjestyrda, emotionellt styrda i närtid, medan vi är tankestyrda i långt borta tid. Och det innebär ju att den prioriteringsordningen som finns i hjärnan, att först det som hotar, sen det som gör att jag blir mätt och sen så nästa steg i de här sakerna. Det gör ju att i närtid så är det sådana där saker som att jag fryser, jag är hungrig och sånt. Det tar liksom över allting annat. Mm. Och då blir de här lite esoteriska modellerna, huruvida isarna smälter eller inte, det blir automatiskt nedprioriterat hos varje individ. Och det kan man naturligtvis prioritera upp, och vi har ju sett hur man har gjort det, och vi har också sett hur man kan föra en miljöfråga väldigt akut rakt in i människors medvetande. Om man tittar på de stora innovationerna, de stora förändringarna som har skett över de sista, de sista 150 åren, så är det så att innovationer som leder till att människan förstorar sitt sociala fotavtryck, de har gått väldigt fort. Innovationer som inte gör det, de har gått väsentligt, väsentligt långsammare och slår igenom, till exempel på konsumentmarknaden. Vi köper fame, vi köper status, vi köper trygghet, vi köper, alltså
det finns ett antal grundvärden som hela tiden går igen i alla konsumtionsmönster, inklusive i hur staten agerar mot medborgarna. Jag skulle önska mig en innovation där man funderar på hur signalsystemet ifrån befolkningen tillbaka till politiken med krav på långsiktighet skulle kunna fungera bättre. Problemet idag är ju att politiken läser ju väljarna som väldigt kortsiktiga agenter. Och så tror man att man står för långsiktigheten själv. Och jag skulle önska att signalsystemet kring det här med långsiktigheten i politiken skulle vara mycket, mycket tydligare. Både till politik och till exempel storföretagsledningen. Det finns ingen anledning att acceptera att vi övergår från flerårsgrödor till ettårsgrödor och sådana saker som gör oss helt avhängiga av en viss industris utsäde. Det finns ingen anledning att vi har bilar som kan gå i ett 480 km i timmen när vi kan köra 110 och göra det ganska praktiskt. Det finns rätt många sådana här, vad ska jag säga, grundläggande hållbarhetsfrågor som vi skulle mycket väl kunna adressera när vi långsiktigt ändå måste ta i frågan om hur vi ska kunna hantera det energislukande samhälle vi har.